10 000 år! Vilken vidrig nackspärr man får! Aladdin är Disneys största filmsuccé genom tiderna. När det var dags för galapremiär i förra veckan slog festfixaren Mikael Bindefeld på stort och samlade närmare 1 000 personer på biografen Sergelteatern mitt i Stockholm. Säg herre Aladdin, vad är det ni vill ha? Jag tar upp en beställning, vad som helst. Du har aldrig haft en vän som jag. Vi passade även på att fråga några av kändisarna vilka deras Disney-favoriter är. Jag tycker om Aristocats jättemycket. Aristocats, är det någon favoritfigur du skulle vilja ha förutom prinsessan Jasmine? I någon Disney-film? Ja. Jag har fått vara Lena i Peter Pan. Ja. Och den tycker jag är himla kul. Jag skulle gärna... Jag vet inte. En svår fråga. Ja, om jag var pojke skulle jag vilja vara Mowgli. Bernard och Bianca. Varför det? Därför jag tycker att han är en sån hjälte, Bernard. Mm, om du fick vara en Disney-figur, vilken Disney-figur skulle du vara då? Alice i Underlandet, självklart. Men bortsett från skönheten, är det Snövit du skulle vilja vara då, om du fick göra någon annan röst? Nej, jag skulle vilja vara Skönheten. Ja, jag har inte sett så många. Jag ska se en idag. Alice i Underlandet. Varför det? För det är så flummig. Det är Alice i Underlandet. Ja, då ska vi se vad kändisarna har fått äta och dricka här. Ursäkta mig, vilka kändisar dricker mest utav det här? Det är sekretessbelagt. Det är det? Ja, det står i ditt kontrakt här. Ja, jag får höga gager för att inte tala om sådana saker. Vad rekommenderar du då? Rödvinet. Det var väldigt gott. Mikael Bindefeld, arrangör till hela den här festen. Vilken är din favorit Disney-film? Det blir men den här Aladdin är faktiskt fantastisk. Det tycker jag med. Jag kommer inte på något just nu, men den här har jag sett nyligen och den är alldeles underbar. Om du fick vara någon Disney-figur, vem skulle du vara då? Bambi. Kan vi få ett röstprov? En helt ny värld, en plats jag inte visste fanns. Men här syns allting klart, så underbart att vara här i en helt ny värld med dig.